ska vi se här när Stefan provar sin senaste nyförvärv. En Burkheimer 12,8 fot, klass 7-8-9. Och nu har han hängt på en, vad sa vi Stefan, en Rio? Flyt Hove sjunk 1 har han provat. Nu ska han prova den nu. Och vi har provat en Guideline som heter Flyt Hove Intermediate. Och det fungerar skapligt tyckte jag. Lite tung att lyfta. Men Stefan har själv provat Versity-typen med en sjunkspets på. Den tyckte han var betydligt lättare. Den är också lättare. Ja, den känns också lättare, säger Stefan. Ja. Nej, okej. Okay. Jag ska ta mig runt Stefan lite här, ska vi se. Få en liten annan vinkel här när han kastar. Nu väntar en sekund Stefan bara så jag kommer runt där här så jag inte får linan. Så någonting ska vi se. När Stefan kastar lite där. Det var ett jävla trevligt spur var det faktiskt. Jag provade det förut med den linan han hade på då. Och sen har vi ju provat mitt CTS. Affinity DQ 12-fotare klass 5-6. Och Stefan blev mäkta imponerad utav det spurt. Och då har vi börjat med att prova en Scandi Short Versity-tip på totalt 24 gram då. Bodyn väger 305 och så lägger man på en spets på 60 grejer någonting. Så att här kommer Kanada-gässen flygande. Och ni ser, nu är det öppet vatten här vid Stensjön, men det får inte komma för mycket. Eller för många frostgrader här, för då fryser det väl till igen botten för Stefan där, så ligger ju isen fortfarande. Men så länge det är öppet vatten så har vi chans att kasta den här då med denna gynnsamma vinden som vi har idag. Så sjön ligger ju ganska blankt här inne, längre ut där är det lite krusning på vattnet. Vinden ligger på nordost. Känns den fin, Stefan? Ja. Jag vill ta några stäng med den sen, för vi känner. Ja, ja, precis, precis. Om den går långsammare ner eller snabbare. Alltså det? Ja. Jo, det där med sjunkgrad på linorna, det är ju, det bestämmer ju fabrikanterna hur de vill ha det. Det är ju ren gissningstävling. Ja, det ser härligt ut när Stefan kastar hem med detta. Nu ska jag ta känna också. Du får köra, du får prova och se och jämföra hur du känner skillnaden. Ja, precis.